Hej och välkomna till ytterligare en episod från er favoritkanal Sledtrax TV. Vi har tidigare under sommaren utvärderat och testkört storebror Kymco MXU 700 ABS. Idag har vi med oss lillebron, 550 kubik elektrisk servostyrning och faktiskt en riktigt prisvärd modell. Men hur är den att köra och vad är våra första intryck? Ja, det tar vi reda på idag. Välkomna! Om vi börjar fram till maskin så hittar vi en riktigt aggressiv look. Vi har den här stora grillen med emblemet från Kymco tillsammans med ett par skarpa LED-lampor och ett par hel- och halvljus som ger riktigt bra sken även när det är mörkt. Maskinen är dessutom utrustad med en vinsch som borgar för att du kan använda den för lättare gårdsysslor och arbeten. Om vi kollar upp till fram till på maskinen så hittar vi ett grovt mönstrat rack. Och någonting som jag verkligen uppskattar med det här är att det är inklädd i någon form av hårdplast. Det finns massvis med fästytor som gör att du får med dig både redskap eller din packning på hela 52 kilo ut i skogen. Även om Kymco 550 MXU är en lite enklare modell än många av sina konkurrenter så är det faktiskt så att du hittar riktigt smarta och fina finesser här från förarmiljön. Tvåhjulsdrift, fyrhjulsdrift, lockfunktion, en digital display som visar de mest nödvändiga värdena. Du har helljus, halvljus, du har styrning för vinschen. Och någonting som jag gillar riktigt mycket det är den här vattenflaskhållaren som du har här nere till vänster. Så när du är ute och arbetar i skogen eller om du är ute på utflykt med familjen så kan du ha med dig kaffe, te, vatten och så vidare. Riktigt smart. Även bak till här på maskinen hittar man ett grovt mönstrat rack inkapslat i hårdplast med massvis av fästpunkter för att få med sig grejer ut på utflykt eller för arbete. Vi har även snyggt integrerade LED-blinkers och bromsljus, en 14-polig släpvagnskontakt och en dragkula lik sin storebror. Men någonting vi kan anmärka på här är att du endast får dra 150 kilo med den här dragkulan, vilket är betydligt lägre än många av sina konkurrenter. Och då är vi inne i den delen av avsnittet där vi på Sledtrax ska dela ut våra betyg. Eller snarare berätta lite mer vad vi tycker och tänker om maskinen och vad våra första körintryck är. Jag har kört ATVs i 10-15 år nu och ärligt talat så är mycket samma det lika. Det är 4 däck, det vibrerar, det skakar, du tar det fram, det studsar lite hit och dit. Absolut, många maskiner i premiumsegmentet har bättre fjädring, de har bättre finish, de har bättre teknologi, de har snyggare liksom överallt när det kommer till design och funktioner. Men för vad du betalar för den här och är du ute efter en ATV som ska kunna göra de mest nödvändiga gårdssysslorna, kunna ta med dig och familjen ut på utflykter, då får du riktigt mycket för pengarna här. Och det är någonting vi tycker Kymco har lyckats riktigt bra med. Finns det då någonting som kan förbättras med den här Kymco MXU 550 EPS? Självklart finns det, men allting är ju en prisfråga. Du kan ha ännu coolare design, du kan ha större däck, du kan ha lättmetallfälgar, du kan ha värre stötdämpning, du kan ha ännu mer teknologi inpackat vid förarmiljön. Men allting har sitt pris. Och ska du få en riktigt prisvärd modell som gör det mesta så har du ett riktigt bra alternativ här. Det är inte det senaste inom ATV, men du har en pålitlig, trygg, följsam, smidig och faktiskt riktigt bra maskin till framförallt ett vettigt pris. Tack hörni för att ni har kikat på den här filmen om våra första intryck av Kymco MXU 550 EPS. Nu är det sensommaren här och hösten börjar närma sig och vi är riktigt taggade på en kommande vinter och köra några riktigt galna gubbräser och såklart friåkningsmaskiner för våra yngre förmågor på tidningen. Men fram till dess hörni, glöm inte att följa oss på sociala medier, Facebook, Instagram, YouTube och givetvis sledtrax.se och sledtrax.no. Så hoppas ni får en riktigt bra avslutning på den här sommaren. Tack hörni!